Kom direkt från Kanada. Berätta, vad har du gjort där? Jag har varit och spelat in en musikvideo. Okej. Okay. Wow. Ja, i Vancouver. Så det var, Till en ny låt eller till... Till en låt som heter When a Helga. Just precis, som du ska spela för oss lite senare. Okay. Hur kom det sig att ni hamnade just där i Vancouver? Ja, det var väl... fina stränder och sånt där. Men det är långt att åka för en video. Ja. Vancouver. Alltså det var ju det, de som filmade bor ju där, så att jag tänkte att vi åker till dem. Har du stått på så här stenar och så har du stängt vatten och stått och bara pumpat med gitarren och åklingar eller vad är det för stil på videon? Nej men det är väl, alltså det är väl lite så. Kanske inte på stenar så här. Men det är väl lite att gå på stranden och gå runt i en liten linneklänning och sånt. Så lite konstigt. Men du, hur har tiden efter Idol varit? Ja, det har varit, alltså det har varit nästan fullt upp hela tiden sen det slutade. Alltså jag har varit igång och jag spelade in One Helga typ efter någon månad efter Idol var slut, så att då höll jag på med det och sen så har jag varit runt och spelat och bara skrivit på massa nya låtar. Är det roligt att vara popstjärna? Det är askul. Finns det inga baksidor? Alltså än så länge så ser jag inga så, tror jag. Jag kommer ihåg, det var ju ett jäkla snack där om din låt, att det var så många som var och drog i den. När du spelade, redan på audition var det så här många som hörde av sig. Hur valde du till slut där? För det kändes som att alla stod och knackade på och ville samarbeta. Ja, alltså... Nej, men jag känner, alltså Universal är ju ett väldigt bra skivbolag och goda människor som jobbar där, så att det kändes bara rätt liksom. Det var rätt för dig att köra med? Det var rätt för mig. Ja. Kommer det komma en hel platta med alla nya låtar nu också? Alltså... Det vill jag köpa nämligen. Jo, men jag håller på att skriva nu en massa låtar, så att snart kommer en platta. Ja, nej, vet jag inte riktigt, men det... Ja. Men skulle Moa kunna tänka sig att släppa någonting som hon inte har skrivit helt själv? Helt själv. Som någon annan säger, här har du en låt, varsågod, vi tror den är skitbra för dig. Är det någonting som skulle passa dig? Eller känner du att du måste ha ett litet finger med allt som berör din musik? Alltså, det blir lite mer personligt om jag skriver texter själv och sånt. Så att, men det beror på, är det en skitbra låt så kanske det funkar. Så, men annars, så jag tycker det är kul att skriva, så det är därför jag gör det. Så att, ja. När skriver du som bäst då? Är du en sån här nattuggla som vaknar mitt i natten och hiver ut en låt? Eller är det liksom, när är du som mest kreativ? Alltså, ibland är det så att jag sitter att okej, nu ska jag skriva en låt. Och så bestämmer jag mig för det och så sätter jag mig och så skriver jag. Det här är Vakna med The Voice. Live i Kanal 5 och på radion.